Hejsan! Idag tänkte jag göra två kort med papper från Reprint som heter Sweet Baby. De är dubbelsidiga. Den ena sidan är i blått och den andra sidan är i svagt grönt. Så det är bara till att välja. Eller så gör man ett av varje. Och det är det jag tänkte göra idag. Och jag tänkte börja med det blå. Länkar och sånt här till material sätter jag nedanför den här videon i den här videoboxen under till. Och jag kan också skriva här på skärmen. Jag har en kortbas som är 6x6. Det första lagret är i kardstock. Det här är ett blått, lite ljusblått från Reprint. Och jag skurit till det med måtten 5¾ x 5¾. Så blir det en snygg vit kant så där runt om. Jag börjar med att sätta tejp. Ja, ni som har sett när jag gör kort tidigare så vet ni om att jag tycker om att ha tejp i det lagret som är närmast kortbasen. Rättare sagt tejp och mycket lite lim. Vissa kortbaser, den här är kraftig, men vissa kortbaser suger åt sig lim och så blir det bubbligt på insidan och det tycker inte jag om. Så här är dubbelhäftande tejp. Och så sätter jag lite lim och jag använder bokbindarlimmet så jag sätter det bara här ute i kanten. Bokbindarlimmet är ett bra lim. Sätter lite här. Så ska vi försöka ner det ungefär så kanten blir lagom runt om. Nästa lager har jag skurit till 5½ x 5½. Ska vi se så vi sätter det rakt. Det här är små nallar och små rosetter. Den tänkte jag sätta där. Och nu kan vi använda limmet. Den där. Jag inkar inga kanter på detta kortet. Jag tycker det ser fräscht och fint ut utan inkade kanter. På ett av pappersarken så var det den här lilla fina bilden. Så den tänkte jag man kunde ha som sån här focal point, blickfång. Men för att få den att poppa lite så tänkte jag att jag sätter en bit vit kardstock bakom. Den biten ska jag till 3x3 och den ska jag till 3¼ x 3¼. Sen tycker jag ju om att blanda mönster. Så jag ska till de här bitarna också. De är ju gröna på baksidan. 3x3. Och 3¼ x 3¼. Och här är fötter på den. Jag tänkte den kunde väl vara sådär någonting. Och sen en liten bit som blev över, som är 3x2½, så lite mer, så
SEO. Tänkte jag att man kunde sätta den där någonstans. Trevligt att höja upp dem lite. Så jag klipper till utav lite kartong. Lite tunnare kartong. Ska se om vi klipper till dem lite mindre. Har man sådana här 3D-kuddar kan man ju använda det också. Sätter vi den där så. Och så klipper jag till de andra två likadant. Där sätter jag en extra bit. Så att det kommer jämnt med. Så. Kan sätta en liten bit här också. Har jag blivit förtjust i Tim Holtz och Sizzix vad heter de? Stack Tiles Hearts. Här är många hjärtan och det är flera hjärtan i samma storlek. Och här kan man lägga dem liksom lager på lager, men man kan ju välja att bara ha dem en och en också, och det är det jag tänkte göra idag. Så jag tar de här storleken. Det är en lite större och två lite mindre. Och så har jag stansat ut i röd kardstock. Lite ljusare röd kardstock. Så jag tar den där. Och så tänkte jag man kunde ha två hjärtan till så där någonting. Så jag får stärka upp just den kanten där, kan vi sätta en liten bit kartong där också. Se någonting. Och sen kan vi sätta dem här lite så där. Sen kan det vara trevligt att ha lite bling.
se om den är för mycket kanske. Tänkte först att man skulle sätta någon text här. Men egentligen behövs ju inte det, för vi har ju hela insidan. Man kan stämpla, och jag har märkt att folk vill gärna skriva sina egna hälsningar här inne. Så man kan ju ta två sådana här strips som blir över och bara sätta så. Så det gör vi. Så. Så sätter vi den här. Så. Så hör jag ett utav de minsta hjärtanen. Så den kan man ju sätta sådär någonting där. Då var mitt kort klart. Och jag tror nog att det räknas som ett sånt här kort, Clean and Simple. CAS. Och jag tycker det passar bra när det är till små bebisar. Och så ser det ut på insidan. Antingen stämplar man eller så skriver man. Och nu tänkte jag göra den gröna sidan av papperna. Det var blått, nu grönt. Jag kommer att göra likadant som jag gjorde på det kortet. Ända fram till steget när jag ska limma ner de här tre panelerna. För de tänkte jag göra lite annorlunda. Så jag återkommer. Då har jag limmat kartong på baksidan. Och jag har limmat ner mönsterpappret. Och insidan gjorde jag så här denna gången. Jag klippte till små vimplar i de olika papperna. Och sen lade jag hjärtat där. Så nu ska vi se hur vi ska sätta dit dem här. Jag tänkte om jag sätter den först där. Och sen så se här. Så någonting. Så tycker jag att jag sätter den lite mer mitt i jämfört med den. Så någonting. Så vi börjar med den. Det gröna kortet också klart. Med den insidan. Och här har vi det blåa. Med fina vilket som tycker jag. Men det blir ändå lite annorlunda beroende på hur man sätter de här panelerna. Det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!